Kevin, du är Stanley Cup-mästare. Ja, det känner man sig som idag, det kan man säga. Hur har dygnet varit då? Ja, inte mycket sömn kanske. Men det var så jävla roligt. Vad har ni gjort då? Var har ni varit? Sen slutsignalen i? Vi firade ganska ordentligt hemma i arenan. Nu hem lite och sen lite till Tchucks hem och fira lite med bucklan och sen en liten halvnap där på en timme. Sen bara båt igen vid några barer inne i stan, så att det var roligt. Hur trivs gubbarna här då från Stockholm? Det känns som att de har kul. De verkar på det i alla fall, så att det är roligt att se. Vad händer ikväll då? Vart ska ni och vad ska ni göra? Jag vet inte vad planen är. Jag tänker att jag luskar fram det under dagen här. Man kan säga att du har ingen aning om vad som händer. Nej, jag följer med strömmen. Så att vi får se vad som händer. Men kul kommer det bli. Vill du hälsa till någon hemma då? Nej, men det är klart. Man vill hälsa till flickvännen och familjen hemma. Jag önskar att de var här, men tyvärr gick det inte i år. Men precis nästa gång jag vinner. Bucklan ska till Stockholm. Jag ska till Stockholm, du ska till Stockholm. Tumba framförallt. Det kommer att bli otroligt kul.